أهلا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة السويدية بسهولة. اليوم سنتعرف على الجزء 17 من سلسلة أهم الجمل في اللغة السويدية. هيا بنا. Jag skulle vilja skaffa ett nytt telefonabonnemang. Jag skulle vilja skaffa ett nytt telefonabonnemang. Hur mycket är anslutningsavgiften? Hur mycket är anslutningsavgiften? Hur mycket är abonnemangsavgiften per månad? Hur mycket är abonnemangsavgiften per månad? Kan man få välja ett telefonnummer? Kan man få välja ett telefonnummer? Jag skulle vilja flytta min telefon till min nya adress. Jag skulle vilja flytta min telefon till min nya adress. Vad kostar det? Vad kostar det? Jag är 17 år gammal. Jag är 17 år gammal. Finns det någon rabatt för mig? Finns det någon rabatt för mig? Kan jag få begränsa ringande till enbart närsamtal? Kan jag få begränsa ringande till enbart närsamtal? Ja, tjänsten heter Teliakod. Ja, tjänsten heter Teliakod. Vad kostar det att få en extra telefonlinje? Vad kostar det att få en extra telefonlinje? Jag skulle vilja säga upp mitt abonnemang. Jag skulle vilja säga upp mitt abonnemang. Mitt telefonnummer är. Mitt telefonnummer är. Jag skulle vilja ansluta min telefon till Tele2. Jag skulle vilja ansluta min telefon till Tele2. Vad kostar det att ringa till Irak? Vad kostar det att ringa till Irak?
Vad kostar tjänsten Telia Telesvar? Vad kostar tjänsten Telia Telesvar? Vad kostar tjänsten Telia nummerpresentation? Vad kostar tjänsten Telia nummerpresentation? Vad kostar tjänsten Telia röstbrevlåda? Vad kostar tjänsten Telia röstbrevlåda? Vad kostar tjänsten Telia kod? Vad kostar tjänsten Telia kod? Vad kostar tjänsten Telia patienttelefon? Vad kostar tjänsten Telia patienttelefon? Vad kostar tjänsten Telia direktuppringning? Vad kostar tjänsten Telia direktuppringning? Vad kostar tjänsten Telia spåning? Vad kostar tjänsten Telia spåning? Jag skulle vilja beställa tjänsten. Jag skulle vilja beställa tjänsten. Jag skulle vilja avbeställa tjänsten. Jag skulle vilja avbeställa tjänsten. Jag skulle vilja abonnera på internet. Jag skulle vilja abonnera på internet. Kan jag få köpa ett modem från er? Kan jag få köpa ett modem från er? Vad kostar ADSL, anslutningen? Vad kostar ADSL, anslutningen? Kan man använda telefonen samtidigt när man surfar? Kan man använda telefonen samtidigt när man surfar? Ja, det kan du göra. Ja, det kan du göra. Behöver jag köpa extra utrustningar för att använda ADSL-anslutning? Behöver jag köpa extra utrustningar för att använda ADSL-anslutning? Ja, du behöver ett ADSL-modem.
Ja, du behöver ett ADSL-modem. Din dator måste vara utrustad med ett nätverkskort. Din dator måste vara utrustad med ett nätverkskort. Vad kostar det per minut att surfa på nätet om man har ADSL-anslutning? Vad kostar det per minut att surfa på nätet om man har ADSL-anslutning? Du betalar månadsavgift på kronor och du får surfa hur mycket du vill utan att behöva betala mer. Du betalar månadsavgift på kronor och du får surfa hur mycket du vill utan att behöva betala mer. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.